Vi ska använda CAS-läget för att lösa några uppgifter som hör till fysik. CAS-läget är smidigt att använda. Och då börjar vi med att skriva in de formler vi vill använda och sen så substituerar vi in värden. Då kan man få en ekvation som vi löser antingen exakt eller ungefärligt. Vi kan substituera in nya värden. Då får man markera ekvationen först. Så gör man bara om det så uppdateras resultaten. Vi provar ett nytt problem och då kan det vara bra att börja om så att CAS-läget inte kommer ihåg gamla variabler eller något sånt. I det här fallet så handlar det om Newtons gravitationslag så vi matar in den. En sak man kan göra om man vill, det är att man kan lösa ut valfri variabel. Då använder vi $1 för att hänvisa till rad 1. Precis som förut så kan vi substituera in i det här uttrycket, den här ekvationen. När vi använder tiopotenser så använder vi e-notation. Och det kan även användas för att omvandla kilometer till meter till exempel. Och sen kan man be om ett numeriskt svar.